En massa taktik, strategi, ett spel, allt är ett spel. Och lyssna nu, kladda inte ditt kladdiga kladd. Det var bara ord, det betydde ingenting. De lovar så oerhört mycket, och sen blev det inget. Kladda inte ditt kladdiga kladd. Jag är så ofantligt trött på den sortens infernalis. Jag kan uppskatta andra delar av världen, särskilt i andra delar av världen. Jag förstår inte hur man kan tycka att man är mer human än jag. Det var rätt svårbegripligt för mig faktiskt. Det här är inte en sandlådediskussion. En spade är en spade. Politik är lika viktig som mat. Det finns hästlasagne politiker. Politik är lika viktigt som mat. Det är inte vi som politiker som ska bestämma. Det här är inte en sandlådediskussion om hästlasagne. Hästlasagne. En stor hästlasagne. Politik är lika viktigt som mat. Vi kristdemokrater lämnar besked om vad vi vill. Hästlösa. Ge ett tydligt besked. Hästlösa. Vad vi vill göra. Politik är lika viktigt som mat.